Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nico Griam. Vi ska gå igenom, vi söker procenttalet. Jag ska introducera en triangel tänkte jag. Jag brukar använda den här triangeln med mina elever. För att lösa eller räkna andelen. Här är andelen. Vi brukar använda andelen först i decimal och sen omvandlar vi till procent om vi vill eller till bråkform. Okay. Om vi multiplicerar, om vi dividerar delen med det hela Alltså delen med det hela Jag skulle göra så här Om vi dividerar den här delen och den så får vi andelen okay. Vi provar till exempel Eh, hur många procent är eh, 17 kronor av 200 kronor. Så vad gör man då? Räknar man 17 genom 200 du kan göra naturligtvis med räknare. men det är jätteviktigt att du lär dig också att man kan förkorta den här så att den här blir 100. Så om du har förstått min genomgång innan, det är om det är hundradel då pratar vi om procent. Den här är 8,5 om vi dividerar det är med 2. Så 8,5 gånger 2 är 17. Så nu vet jag att det är 85. ana 85% i decimal at so harayog 0,085 mambilyo ra pa deseta to so okay kur mga percent r r 15 of 15 av 40 till exempel. Om vi pratar om stycken så pratar vi om stycken, hur många procent är det. Så kan vi ta 15 av 40 som jag har sagt innan, du kan använda miniräknare. Om du vill. Men om jag skulle förkorta den här med, med förlänga den här med 2,5 då får jag 100 redan. Om jag skulle förlänga den också med 2,5 så har jag 37,5. Då har jag 37,5% Eller i decimal om du vill äh, göra istället med decimal. Så, nej men det procent är frågan. <laughs> ja, andelen, okej okay, då. 0, 0, 3, 0 375 inte 0,0 375 i decimal då men vi är intresserad i procent även här innan. Vi är mest intresserad i procent. Egentligen den här delen är handlar om våra saker och ting om hur man hittar uh, procenttalet. Så om du känner dig redo går du till uh, sidan uh, 106 och sen fem, 50 12 och 5020 som vi ska lösa uppgifterna. Okej okay. och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hejdå.